Hej! I oktober förra året så körde vi på RISE för första gången ett learning forum här på Lindholmen i Göteborg. Det blev så bra att vi gärna vill göra det igen. Vi vill fortsätta att erbjuda en mötesplats för forskning och praktik kring skolans digitalisering och kring lärande och skolutveckling. Men den här gången så förflyttar vi oss till Djurnäset i Stockholm där vi ses den 3-4 oktober. Anmälan är öppen nu och du hittar den på learningforum.se. Varmt välkommen!